Ja, Ludvig, du fick mycket beröm här av förbundskapten Hamrén efter den här matchen. Trots att det nu blev en förlust, det känns väl bra? Ja, det är kul att höra. Jag tycker det kändes ganska bra för min del. Jag kom runt ganska mycket, men för laget så spelar vi spelar inte alls bra idag. Båda halvlekarna var rätt dåliga. Och mot Finland, ett sånt här lag ska vi inte förlora mot. Egentligen ska vi slå dem här med några bollar, så det var tråkigt att förlora. Vad säger du annars om den här turnén för din egen del? Vad har du känt att det har gett? Jättemycket. Det har varit jättekul att lära känna alla och jag har kunnat visa upp mig för dem och se. Nu kan de se hur jag fungerar i den här miljön mot bra motståndare som Elfenbenskusten. Och framförallt så jag är nöjd med min egen turné, så jag tycker jag gjort det bra. Känner du på någonstans att du har börjat liksom närma dig Dalarnas lag i med den här turnén? Jag tror det faktiskt. Jag tror jag har gett dem positiva intryck och vissa saker hade jag såklart kunnat göra bättre, men det är lite att man är så tidigt på säsongen lite rostig, men jag tycker jag har gjort det bra, så vi får se vad som händer. Det är bara att åka nu till Köpenhamn och fortsätta göra bra, så får vi se vad som händer. Vad har varit det viktigaste, om ändå du, för dig här? Nej, men det har ju varit att få speltid och visa upp sig, visa vad man kan. De kanske har bra koll, de har sett vad man gjort i allsvenskan, men nu får de se vad man kan göra i landslaget på högre nivå och i träning och så vidare och lära känna en som person, så det är väl det. Tack så mycket. Tack själv.